Västerlin då. Har inte riktigt vad det är. Nej, det är inte så. Mer då så Jag måste trycka till. Klicka Friedrich. Utslag. Ja, det har vi. Ja. Ja, det går man med lite. Negativt. Jag tänkte på någon brasse. Skjutplan. Ja. Jag skulle inte kriga med droppsätten med att det var under morgonen. Det ska inte användas, det ska helt mycket. Det är 2 miljoner liv, jag skulle gå ner.